Så de kommer att hämta dig då? Ja, hela familjen. Schysst. Ja, verkligen. Okej, det är din tur. 5-4. Ja. Sover du då? Sover du hos morsan? Ja. Behöver du pengar? Det är lugnt. Behöver du låna lite? Nej. Slutfuskat. Nej, vad fan du. Lägg av. Gå inte ut nu, kom igen. Tack så mycket. Ja, det ska vara med. Är det något så är jag på kris. Okej. Tack då. För allt. Ha det bra, man. Tjena, Matte. Vad gör du, Matte? Ah! Välkommen ut, brorsan! Så jävla mycket också. Du anar inte. Du minns Sammy? Sammy. För att han är nylobotimerad nästan, känns det som. Man måste ju köra startkabel av honom för att han ska få något liv i sig. Fy fan, han träffade något jävla luder. Hon hårsade förstås. Åkte in på något hem. Hon var verkligen såhär, du måste komma hit, jag måste ha grejerna nu. Liksom. Han bara, glöm det. Fan, jag åker inte dit med bitar, du vet. Då golar hon ner honom. Fattar, hon golar ner honom. Han hamnar på samma jävla hem. Gör det henne med barn, de kommer ut igen. Och systern är såhär, vänta, ska ni få behålla det här barnet eller lite? Jag tror inte det. Du vet, freebasen gäller kärnfamilj liksom. Åh gud alltså. Jag tänker. Vilka jävla clowner. Hallå ditt jävla punga! Hur fan kör du egentligen? Sen har vi lite business att snacka om också. Vad är business? Alltså inget bullshit, inget liksom, inget knark eller inget...
banker eller på överklassgrejer på ön. Vi har kommit upp oss här. Vi har fått befordran. Mamma! Hallå! Du kanske inte är hemma. Mamma! Skit i det här. Vilken tid det tog. Mm. Det luktar helt jävla underbart. David! Får du göra ölen nu då? Kom in. Var resan då? Resan? Ja, mina resan hem. Jo, det gick bra. Hallå! Välkommen tillbaks! Fy fan vad kul att se dig! Hur mår du David? Ja. Oj. Vad finns det några reflexer kvar då? David, kan inte du komma och ge mig ett handtag? Du, jag ska ge mannen ett järn först. Ja, men det var vänligt av dig David. Fråga John, han kanske också vill ha ett. Har du din fräcka jävel? Ja, det finns det. David! Eller Matte? Du har faktiskt tagit. Ja, men. Fan, kan du aldrig en enda gång i ditt liv. Ja, visst. Välkomstjärnen serveras i vardagsrummet istället som du förstår. Det är order från regeringen. Så, då kan vi snart sätta oss till bords. Kan du hjälpa till med något då? Nej, jag tror att allting är klart. Akta den nu. Då vill du ha potatisen? När har du börjat använda dem där? Där inne. Du menar att du bara äter fisk? Nej. Kunde du inte ha talat om det för mig? Jag menar, det hade ju besparat mig en massa
En massa besvär. Mm. Kul syrum. Det var länge sedan. Kommer du ihåg den här? Jag vågar inte nu, tänkte jag. Dörren liten lort. Och blir aldrig annat än en liten lort. Men du gillade allt den där mer än vad jag gjorde. Eller hur, du var rädd för kattlappar. Jag vill att du ger dig av härifrån idag. Hör du vad jag sa? Ja. Hallå, främling. Tjena. Hur mår du? Jag mår det. Kom, mamma, sitta här. Det var inte igår. Nej, det tar sig. Många år. Det här är en polare, Ahmed. Ahmed, det här är jag. Tjena. Hej. Thank you. See you. Så hur är det? Allt väl annars? Det är lugnt. Det... Du ser nere ut. Lite trött bara. Här, du ska få en present om dig. Ta den. Du verkar behöva det. Nej, det är säkert. Det är bara en present du har här nu. Jag glömde det. Jag måste träffa brorsan. Ja.
hände, Matte? Du vet, Matte, det här är ingen lek. Vad fan säger han? Ja, det är inget problem. Du, kom igen, Matte. Isabella? Hej. Hej. Tja, David. Nej. Vad gör du? Ingen aning. Min kära mor kastade ut honom i morse. Vad hände? Varför då? Ömtålig, förstår du inte det? Du måste vara försiktig om honom. Han har suttit inspärrad i 6 år. Nej. Jag fattar inte. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, den här sista månaden har hon inte varit så själv alls. Ja, men det är lugnt alltså. Men jag förstår henne faktiskt. Ja, jag bara tänkte jag skulle... Vad fan har du varit idag förresten? Jag har kört runt hela stan och letat dig. Jag har varit runt överallt. Vadå? Träffar massa folk. Bra folk. Ja, vad var du på väg nu då? Nej, jag går runt lite, du vet. Okej. Ja. Men, har du käkat något då? Ja, det är klart. Ja, ja. Vad du käka? Nej. Sådär lite grann, du vet. Sådär lite grann, du vet. Okej. Är du hungrig då? Ja, ganska faktiskt. Det är det? Okej. Okay. Har du... Har du lust att hänga på en till mig och käka lite? Jag menar, du har säkert skitmycket att göra, men... Om du har tid, liksom. Snacka lite. Jag menar, om du känner först, kan du slagga en natt eller så? Liksom. Ja, kanske en natt. Ja. Men det kan bli kul, då. Men först har vi bira. Nej, jag dricker inte längre. Nej. Då tar vi klass med hjälp. Förstoppningen alltså. Doktorn tror att det hjälper förstås. Vänta bara tills den dagen jag ska dra. Oj, låter jobbigt. 6 år, pumpa. Du har blivit lite större, så va? Ja, lite grann. Du är lite större, så va? Lite. Själv alltså. Mycket har hänt, förstås. Men jävla bruden jag hade, du. Bara dumpa mig och bli så jävla hora, förstås. Men jag blir deppig som fan. Jag käkar koppar och dricker. Kistan pallar. Alltså, jag kan inte skita lite. Bara växer den, förstås. Jobbigt. Skitsamma, förstås. Men nu ska vi ha grejer igen, förstås. Nej, men alltså, du vet.
Jag ska plugga faktiskt. Eller hur? Det är bra, det är smart. Det är smart som fan. Sen när de minsta anar så kippar vi till. Så jag menar, rätt in. Förstår du om du är. Välkommen hem i alla fall. Allt ska vara perfekt den här gången. Så jag menar. Solen lyser in hela skiten och fortfarande ett jävla liv. Jag har säkert varit där 8 timmar. Och då kommer den här jävla snubben ut, utlusad i kalsonger liksom. Vad skriker, vad fan gör ni här? Jag slutar fram pistolen, jag har ingen aning om vem det är. Liksom. Vad fan, vad gör du här? Vad gör bomben här? Du? Veronica. Ja. Jag har knullat för mycket rök och... Mm. Vad håller du på med? Va? Hur fan snackat om det här? Kom inte in nu. Hur länge sedan jag träffade henne? Hon är helt jävla hysterisk. Det har bara blivit värre och värre. Du vet, hon kom förbi mig. Helt nya jävla outfits. Dyra grejer, pälsar och grejer. Tror inte jag fattar. Ett råd. Glöm henne. Glöm bort henne. Hon är inte bra till någonting. Och Pekka. Vad är det för fan? Abort med Pekka. Kan du fatta det? Det är helt... lovat att inte snacka om. Vad fan är det nu då? Jag sa att du skulle komma in hit någon mer. Jag trodde inte att det var din grej att berätta om det. Har du rösten nu? Jag har inte ens pratat om dig. Jag trodde att det var en grej mellan mig och Jon, men här sitter du och vet. Jag har ju för fan när du snackar om aborten. Jag sa att du inte skulle komma in. Vadå har du inte snackat? Jag hörde mitt namn. Jag hörde att du berättade om aborten för helvete. Om det är någon som ska berätta det så är för helvete jag, eller hur? Du sa att jag gjort abort. Jävla dum i huvud. Ut härifrån. Fattar du det, din dumma? Jon, fattar du? Jag var gravid. Vi skulle haft en son som var 6 år idag om inte din brorsa tvingat mig att göra abort. Du kanske inte vet hur kvinnor blir gravid, va? Det var för din jävla skull, jag lovar. Okej. Okay. Du är fan sjukare än vad jag trodde, Matte. Ursäkta. Hej. Jag tänkte bara höra om... Ursäkta mig inte. Ja, hallå? Nej. Ja, tack. Hej. Thank you.
Alla ska kunna få komma hit och låna böcker så länge man sköter sig. Annars blir det kaos. Så lämnar du tillbaka den när du är färdig. Tja, John. Var fan är du någonstans? In i stan. Jag bara går runt här, så jag vet inte om jag ska dra någonstans. Kan jag komma förbi och låna en hundring av dig? Ja, visst. Det är inga problem. Jag har inga pengar nu. Okej. Tja. Tusen spänn var beställde du den. De vägrade. Så jävla äckligt. Vad är det som händer? Jag vet det, Wojtek. Men lita på mig nu. Lyssna, du ska fixa det här själv, eller? Men det är lugnt. Få tag på fanskapet. Han kommer inte att svika mig. Vad fan är han då? Jag är ingen jävla amatör, fattar du det? Det här är ju perfekt. Han sviker inte mig. Du fixar det här nu, för fan. Annars ser det ut som åker. Fattar du? Ja, ja. Du, jag måste sluta. Vad fan håller ni på med? Vad fan snackar hon? Jag har setat 6 år, som du skulle ha setat tillsammans med mig. De här 6 åren betyder ingenting för dig. Wojtek och jag har planerat det här in i minsta detalj. Wojtek, hur fan kan du lita på honom? Va? Tror du att jag litar på honom? Blåsare. Tror du det? Tror du att du är så jävla dum? Jag vet exakt vad jag har honom. Exakt! Jag är ingen jävla amatör, John. Bara så att du vet det. Jag är trött på det här. Det är du som väljer. Är du med eller inte? Hur fan kan jag vara så här dum? Hey.
se dig. Jag såg skylten, jag tänkte bara komma förbi och kolla hur det var. Hungrig? Ska vi ta en smörgås? Jag tar det hemma hos mig. Det är inte långt. Ja. Hur funkar det? Nora. Man får ta steg för steg bara. Jo. Och familjen då? Skitbra. Morsan lagade värsta middag när jag kom hem. Matte var väl glad att se dig? Ja. Så allt är bra då? Behöver du hjälp med något så säg bara till dem. Vad som helst. Nej, lugnt. Men kan du låna mig en hundring? En hundring? Ja, när får jag den då? Ja, nej, skämtar bara. Det är klart att få låna. Du var ju en jävel på datorer, var inte det? Du kan ta någon kurs. Vi har kurser på KRIS. Det är ju det som är framtiden, datorer. IT-konsult, Jon Bergvall. Va? Men jag kan ju ingenting om det. Nej, men du kan gå en kurs, säger jag. Vi kan gå tillsammans, du och jag. Andra vågen. IT-konsult. Du har väl redan present till Luke? Ja, men det är till pappa. Så att om man har betalningsanmärkning så får man inte låna på biblioteket. Verkar väl rimligt? Nej, det är väl inte rimligt. Varför ska du alltid slåss mot saker? Ska vi gå och hämta Luke? Hej då. Vi pratar om att ljuga. Du ska inte ljuga för folk, eller hur? Hej! Kan du köpa en glass? Hej! Du är hungrig. Hej, Boje. Hej. Hej. Vad heter du? Luke. Hej. Vad heter du? Malena. Jaha. Jag heter Jon. Nej, men vi ska gå hem. Hej då. Kul att se dig. Jag ska också hit då. Hörru, jag kan hjälpa dig med den här kassan om du vet. Nej, det behövs inte. Är du säker? Ja, det går bra. Ja, jag bor här. Det var kul att se dig. Vi ses på en liten gång. Ja. Vi kanske ses då. Historik och historia och sånt där, vet du. Sluta slafsa med maten. Så sitter du inte på stolen. Ska du ha mjölk eller vatten? Jag tar lite vatten. Alltså. Vill jag ta mjölk? Ska du ha mjölk? Är det stor bulle? Du, vad sa du nu för något? Att du är med barn. Du ska ju sluta säga det, jag har sagt åt dig det. Du behöver inte skrika åt mig. Nej, jag skriker inte, jag säger bara till att de måste sluta med det. Jag är alltid åblig, jag har inga pappa.
Var det inget gott eller? Jo, det var jättegott. Bara att jag glömde säga det. Jag äter ju inte kött, jag är vegetarian. Komma hit nu, det börjar bli ett nödläge av det här nu. Vad vill du med? Vadå? Jag ser det, jag ska upp imorgon också. Tack för middagen. Okej. Ja, vi kanske ses på biblioteket en gång. Du måste. Sen säger du till mig vad jag ska göra för att. Sina, du har bott på Hilton så är det fan jag som har hållit ihop den här skiten. Och Wojtek har rätt. Det finns en jävla massa stålar för oss i konstnären. Men det handlar ju bara om pengar, John. Det handlar ger om du aldrig upp? Fattar du inte att det här leder åt helvete? Vad både är för dig och för mig? Vad då ge upp? Va? Vad är det jag ska ge upp? Men jag tänker inte, jag vill inte göra det. Jag vill inte göra det, Matte. Jag vill inte göra det här längre, förstår du? Tror du att du har något val? Tror du det? Vad är det du vill göra? Du vill att det ska gå åt helvete för oss båda, är det så? Jag har träffat någon. Och det är kär. Förstår du? Du tror att det här handlar om dig. Och vad fan tror du att hon vill? Med en sån som du? Va? Tja. Hur går det? Jag försökte hitta dig. Jaha, varför det? Du säger tack. Okej. Okay. Har du börjat läsa henne? Nej, jag ska jobba vidare. Var det något mer du ville? Du kan hjälpa mig att leta efter en bok. Jaha, vad ska det vara för bok? En konstbok. Okej. Okay. Jag kommer inte ihåg målarens namn. Det finns ju många att välja på. Ja. Men det är lite svårt för mig att veta vad det ska vara för bok om jag inte... Den spanska tigaren. Så heter den. Okej. Okay. Tror du kan hitta vad du söker i den här? Yeah.
Matte, har du något kaffe? Matte. Finns det något kaffe här? Men Matte, för fan svara då. Vad är det med dig? Har du något kaffe hemma eller inte? Fan, är det okej, eller? Varför kan det inte vara så som det var förut? Varför kan det inte vara som det brukar? Jag vet inte. Grejer förändras. Nej. Jon förändras. Han har förändrats. Kan inte vi hålla ihop? Så som jag gjorde förr. Jo, absolut. Vi kan hålla ihop. Så. Jag älskar dig inte mer. Vi har ju snackat om det där. Du. Ja. Du. Det blir bra. Har du ett skämt? Vem är? Du är för fan sjuk i huvudet. Du borde läggas in på något jävla hem, jävla lunter! Anna? Jo, det är lugnt. Tjena. Hej, hej. Är allting klart? Allt är klart, allt är klart. Jag börjar få ont i magen. Ja. Glöm inte tejpen. Nej då. Här är IT-avdelningen. Kan du kolla dina mejl? Ja. Vad då är det för något? Droppfri medan med att du inte har tagit det här. Jag heter Fiat och var ordförande med föreningen. Och... Vad är det? Vad flinar du? Jag har träffat någon. Du har träffat någon? Och en tjej. Åh fan. Jag var ute och det var så kallt, hade ingen pengar, ingenting. Och så gick jag upp till kulturhuset. Så jag tänkte att jag ska bara gå upp och värma. Jag tänkte låna en bok upp på kulturhuset. Vänder mig om där upp och där står hon bakom disken. Och vi får ögonkontakt och det är inte klokt. Hon var så vacker. Det bara liksom gnistrade ögonen på henne. Helt fantastisk. Bibliotekarie. Kulturhuset. Ja! Men det är liksom för första gången i mitt liv jag känner så. All skit som finns här ute, va? Så står hon bara där och jag vet att det är hon. Jag ser det i ögonen. Det är hon. Okej, okay, repetera. Vad jobbar du med? Jag är tjuv och kollator. Skärp det på riktigt. Jag är från Hagsätra. Jag jobbar med bilförsäljning och IT och bra. Sånt. Bra. Tack. Tack. Du är student, förstår du? Visst. Vad är det jag pluggar? Jag pluggar spanska. Spanska? Okej. Okay. Åh, söt och... Kom igen nu. Du kom en halvtimme för sent. Varför det? Trovärdighet. Visst. Du är så söt, så jo. Det syns han. Inte senare. Ja, tja.
Jag har ingen lust att snacka med dig, Mats. Jag kommer lägga på nu. Lägg inte på. Men vad är det då? Du, Jon, han vill bjuda oss på middag ikväll. Trevligt. Okej. När kommer du hämta mig då? Kommer 7. Okej, det är asbra. Och var klar då. Okej, tja. Jag berättar om när vi var i Paris förut. Vi var på en restaurang, Le Coupol. Le Coupol. Hej på er! Förlåt att jag är sen. Jag kom och stod alldeles ut på tiden. Hej. Malena. Hej. Gud vad trevligt att träffa dig. Jag har verkligen hört jättemycket om dig. Det här är Veronica. Kom med Veronica. Hej. Malena. Hej. Oh, ja. Jag hörde att du jobbar på bibliotek, var det så? Ja, just det. Mm. Jag är bibliotekarie. Ja, det var där ni träffades. Ja, vad trevligt. Vad jobbar du med? Ja. Vad jag gör egentligen? Lite ditt och datt, sådär. Jobbar mest i bilen. Jonas tjänar ju inte så mycket nu, det är hårt att vara konststuderande. Familjen måste hålla ihop. Jag och Jon känner varandra väldigt väl. Hur har ni vuxit ihop? Har vi vuxit upp ihop eller? Ja, bara som kompisar. Den är jättegott då? Ja, det här var rätt gott. Kan jag få menyn? Farsan då? Han bor här i stan. Men han har tjejen så rör sig. Du! Kan jag få lite mer vin? Alltså det här till. Cuba Libre. Sexa. Ja, han är i alla fall varannan vecka hos sin pappa. Vad var det era farsa? Vår farsa är en jävla all. Gud vad jobbigt. Stackars er. Vår morsa är omgift. Du blev en näsblom. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Men du måste trycka. Du kan inte luta dig mot mig. Men hur är det med en egentligen? Ja, för fan. Brukar du få så? Ja, för fan. Skål. Skål. Vad tog du med henne för? Sambandrönande. Släpp mig, vad fan! Sambandrönande, sa Kärgen.
Kan vi inte göra det här jobbet tillsammans? Ett sista jobb tillsammans. Va? Vi ska inte göra något jobb. Vakna nu. Jag också på smällen en gång. Vad hände? Jag dödade vår son i 11:e veckan. Pappan älskar mig inte. Ursäkta. Ja. Kan jag få notan? Ja, ja. Eftersom du är en fattig konststudent så är det jag som bjuder. Men ingen mer vin än Wojtek AB. Hälsa. Vad är det? Det är en liten firma som jag jobbar deltid hos ibland. Jo, med. Eller hur, Jon? Skål. Men vi hörs då. Fan ska jag sitta där för att sabba hela stämningen. Fattar du det? Käpp din jävla kuksugare. Pappa ringde mig. Ja. Han känner den där mannen som du träffar. Jo. Han är kriminell. Han har suttit i fängelse för väpnat rån och knark. Pratar du? Alltså jag säger bara det här för att vi oroar oss för dig, jag och din pappa. Vi vill inte att det ska hända. Du, han är konststuderande. Han har studerat i flera år. Har du hört den? Hör inte? Cornelis. Jag ska spela för det. Vad är det? Har du suttit i fängelset? Va? Har du suttit i fängelset? Va? Malena. Hör du det? Svara då. Har du suttit i fängelset? Jag kan inte svara på det. Har du gjort det? Va? Okej, jag har gjort det. Det är sant. Jag har suttit i fängelse. Gå. Jag kunde gå. Om jag hade sagt sanningen till dig. Sanningen är att du skulle inte ha tillåtit mig att älska dig som jag gör. Det vet du. Och du skulle inte älska mig. Men sluta! Lägg av! Nu går du härifrån, säger jag! Du är din skada inte. Du fattar du det? Gå härifrån nu! Gå din! Visst. Malena är din dotter, eller hur? Varför berättar du inte att du hade en dotter då? Varför gjorde du det för? Gjorde vad då? Berättade för hennes mamma om mig. Jag har inte sagt någonting. Vad pratar du om? Du är så jävla liten, Olle, vet du det? Jag litade på dig.
Jag såg upp till dig som om du vore en vän, en riktig vän. Du har sabbat allt. Du sa till mig att allt var möjligt, allt är möjligt, sa du. Men du har precis gjort allt jävligt omöjligt, vet du det? Ja, jag är ledsen, Jon. Jag vet inte vad du pratar om. Jag är inte fin nog åt henne, va? Är det så? Svara då! Det är bråttom nu, hör du vad jag gör? Hör du för göra till Jag tror jag är nojig för dig, va? Tror du det? Jag talar på att skydda Matt eller led. Om jag gör den här grejen, lämnar du Matt i fred då? Det är en deal. Det är en deal. Thank you.
kommer in i stora salen. Jag kommer se två små tavlor. Du vet, de är små men de är jävligt tydliga. Två milar var. Vakten transar ut lorren. Du gör det du vill bäst på. Fattar du? Det är bara en slän. Vet du hur du, jag och Matte. Käkar redan. Skit i det, gå och ta en råd. Kör du! Kör du! Kom igen!
stopp! Där kommer han, kommer han! Jag vill inte väcka dig. Visst. Städa upp efter dig. Det tycker jag är en stor jävla skit. Eller hur? Ja, det är jag väl. Jag gjorde det för att jag ville hjälpa dig. Ja. Genom att svika Jon. Berättade han för dig vad han hade gått igenom? Jag vill inte att du ska gå igenom samma sak som din mamma. Kom inte med de där harangerna från din jävla förening igen. Du kunde ju klara dig ur det. Tror inte han skulle kunna det då? Kan du svara på det? Men kan du svara? Det beror på honom själv. Ja, det gör det. Men det beror också på de andra som är runt omkring honom, som du brukar säga.
Ja, du förstår ju att det kan inte bli tal om samma summa som vi talade om förra gången. Enligt mina kontakter så satte sig den här amatörkompanjonen ni har på platsen och sket. Va? Den jävla idioten lämpa skiten in i en hjälp. Ja, och? Vad fan snackar han om? Fitta! Du drar ner brallorna på dig själv nu bara. Pinsam för fan. Jag hör, jag fattar inte. Att avföring kryllar av DNA. Vad fan sitter gubben och... Våra leder till honom. Vad snackar han om? Ska vi inte få våra stålar? Kanske till er. Och sen kanske till mig. Ni har valt en sån förbannat skitnödig chaufför. Ja. Jo, absolut. Det finns risker, men jag menar, vi ska ha våra pengar. Du, gör bara bort det här, lille vän. Gå. Ta bort fittan. Ta bort fittan bara. Visa respekt. Det kan inte bli några pengar. Nej, jag förstår. Punkt slut. Vi har gett dig tavlan. Vi ska stålarna. Vad fan snackar du om här nu? Jävla fitta. Du hyrde till och med en bil i ditt eget namn. Du är dum ut. Men fan, du är bara genant ju för fan. Ställ ner tonen. Så du menar bara för att en jävla gubbe ska... Respekt där för fan. Respekt för det där? Vad fan snackar du om? Jag är väldigt ledsen. Håll pengarna nu! För fan! Vi ska ha våra jävla pengar, hör du? Bara att du är en sån jävla amatör. Det är mitt fel att han ska... Hör du din jävla gubbe? Jag ska ha mina pengar! Han är min gubbe! Släpp! Han har rätt! Vi ska ha våra... Ge oss pengarna, din jävla gubbe! Vi ska ha våra pengar! Tänk till den där jävla tomten! Hallå! Tja, Snakey! Vad är du? Okej. Okay. Kom in! Kom och ta bara snabbt. Jag är stolt. Ja, kom igen nu, Matte. Det är fest. Shit, min mobil. Min mobil är den. Skit i det! Ligg inte där och deppa. Ha? Kom igen nu. Jag tycker inte att jag är snygg längre. Va? Du går ut härifrån. Varför älskar du inte mig som du älskar den jävla fittan? Ni är slut med mig, Malena. Ni är slut innan den har börjat. Jag skulle aldrig lämna dig. Vad fan håller du på med? Nej. Stanna oss varandra. För fan,
Ta det lugnt. Matte, kom in. Håll din jävla käft, Jon! Nej, Matte, för fan. Matte, för fan, Matte. Snälla, lägg ner nu. Snälla, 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 Matte. Lägg ner pistolen. Håller du på med? Lägg av, det är inte så jävla farligt, Matte. Lägg bort. Du bara tar det du vill ha. Du ger ingenting tillbaka till mig. Matte, snälla nu, lägg bort det. Jag gav dig det jag älskar! Vem var det som var där mer än du? Visst var det Jon? Visst var det Jon, eller hur? Vem var det som var där mer än du? Visst var det Jon? Jag har ju fan sagt att det var min farbror Eddie och min son Michael. Va? Fan, du ljuger för mig, din jävel! Din jävla farbror är för fan död! Och din son är ju så jävla liten att han kan ju för fan inte ens gå!
är väldigt tacksam för att få vara här idag. Och jag är lite extra nervös också för att ni är den första klassen som jag kommer till. Och för att min flickvän är här, Malena. Och för att min underbara mamma Ingela sitter där. Olle som står där borta och gömmer sig lite bakom pelarna. För alla ni som sitter på kåken, jag hoppas att ni lyssnar på låten. Instängd i en liten jävla cell, ångrar att du inte växte upp till att bli snäll. Nu blir liten din bästa vän. Jag svär, jag längtar tills dagen då du kommer hem. Kumla hall, ner till Tidaholm. Till alla mina grabbar som tagits från Stockholm. Häktade och fängslade, ägda av staten. Lyssna på det här, jag vet att du är vaken. Var det ditt val, eller din uppväxt? Hey, brorsan, är du nöjd med ditt test? Ja, stäng inte av nu och glöm det du gjort. Vägen från cashen till kåken går fort. Jag klarar mig, tack vare texter jag skriver. Glöm förort, ni där inne är de som lider. Jag svär, de snackar om att livet är hårt. Egentligen så vill de bara göra en fet låt. 5 år kvar tills vi möts igen, kompis. Med en ny chans, försök nu, kompis. Vår tidningar, gräs och några hundringar. Tiden går snabbare för killarna är flummiga. Isolering och tankarna kommer. Man börjar svettas och känner stor ånger. Låt mig trösta dig med alla mina sånger. Jag skickar CD:n så lyssna ett par gånger. Jag skiter i försäljningen, ge mig bara ändringen. Jag så alla ni kan komma hem igen. Till dig som sitter från Kenring. Jag svär på min mamma, se dig omkring. Kom första rädslan, ta hand om hälsan tills du kommer ut. Gör inget dumt för du är vaktar av en snut. Smärta är vad ni skapar hos mig. Fatta vad jag känner för dig. De andra får vara hur äkta de vill. Springa på MTV och snacka blodspill. Ärligt talat, de är skämt i mina ögon. Jag vet att ni där inne skrattar när ni hör dem. Till de som fick mer än 4 år som straff. Det är för er jag håller upp ett skivkontrakt. Fick ni breven jag skickade förra veckan. Sätt då på mitt nya kassettband. Se dig omkring, är det någonting? Ångest försvinner och pass på hela krim. Förstå nu vad jag försöker berätta. Säg vilket liv som är det rätta. Är det mitt eller ditt, skitsamma? Förresten, har du hört av dig till din mamma? Hon mår dåligt och saknar sin son. Han som åkte in efter ett värdetransportrån. Vad ska man göra? Bara vänta på den dagen då jag kan dig hämta. Håll dig ute och hoppas du har turen. För du är trött på att se den gråa muren. Jag väntar vid grinden med en splitter ny bil. Vi hämtar några guzzar, passar om i stil. Tar en resa bort från misären till det fina, vem kan leda vägen? Det är för många som sitter inlåsta. Ser dig omkring när det är dags för dem att låsa.